Ja, så välkomnar vi Anna-Lena Holmström, regionchef Svenskt Näringsliv placerad i Uppsala och har hand om nio kommuner. Och vi ska nu i första hand prata om kommunrankingen som alldeles nyligen har släppts. Mm. Vad säger du om Norrtälje kommuns placering och hur blev den? Ja, Den blev väl ganska väntad utifrån att två tredjedelar faktiskt av rankingen var klar redan i våras, för då kom enkäten, den som företagare svarade på då. Och Det var strax under 200 i Norrtälje som svarade på den, 400 som fick chansen. Och då såg vi ju att det var ju inte några jätteuppgångar och kanske lite svajigt på, på vissa håll. Mm. Och då vet vi att även när vi lägger till de här statistiska faktorerna så gör inte det all skillnad i världen. Det vill säga att man kunde förvänta sig att det skulle ligga på ungefär samma nivå. Mm. Nu blev det lite sämre, så plats 209 då av, av 290. Um. Det jag tror att man tycker är mest tråkigt, för nu har man skvalpat ungefär på ungefär samma nivå ett antal år, det är att man inte tar fart upp. Jag vet att Kjell Jansson på den tiden var jättemissnöjd när man låg betydligt högre, mm. eh, också på en platå. Men minst tillbaka dit, då. Tycker jag. Ja, det tycker jag också. Mm. Nu är vi nere på en nivå som vi inte ska vara ja. på. så det måste vi göra något ja. gott. Men eh, det finns omdömen också, eh, mm. betyg, så att säga. Just det. Uh, och då är det så att Vi har gjort om rankingen lite i år. Uh, och det gör vi, har vi gjort därför att vi har märkt att våra medlemmar och andra företagare då har lyft frågor som vi inte haft med i ranking. Vi har ställt frågorna i enkäten i de allra flesta fall utom ett, när det gäller uh, brott och otrygghet. Och det är väldigt många företag som har lyft och sagt att det här är ett stort problem. Uh, antingen så är det ett, ett problem i, i den verksamhet man bedriver alltså att, att brott begås där i butiken, till exempel. Men det handlar också om att man får svårt att få personal som ska jobba kväll därför att de törs inte ta sig till och från och så där. Mm. Så den frågan har vi lyft och där eh, kommer Norrtelje inte så bra ut, det vill säga man, man tycker det här är ett stort bekymmer. Mm. 28 procent av, av företagen upplever att det här är ett stort eller mycket stort bekymmer. Då. Ja. Eh, och den är numera i rankingen, så det drar ner lite grann. Ja. Vad är det har, mer som drar ner? Och det... Ja, sen har vi den här otroligt viktiga frågan och den som egentligen eh, är viktigast skulle jag säga, för företagsklimatet, det är service och bemötande. För att som företagare har du inte dagligdags kontakt med politiker. Politikers attityder så där i största allmänhet brukar inte vara några jätteproblem, i mina nio kommuner i alla fall. Mm. Men just det här att det räcker med att du träffar en enstaka tjänsteman som absolut inte tycker att det här med service och bemötande är viktigt, utan att det är lagstiftning som är viktig. Och det är också viktigt. Men du behöver känna att du blir bemött på ett väldigt respektfullt sätt, för du kan inte all, all den här lagstiftningen som experten, tjänstemannen, kan. Eh, det är osäkert, du är beroende av att få ett ja kanske för att kunna expandera eller för att kunna finnas kvar eller vad det nu kan vara för någonting. Så att du träffar en person som, är, är i, eh, som du är alltså i underläge inför. Mm. Och då är det otroligt viktigt för den personen som har den här makten faktiskt i den situationen att bara föra fram varsamt med dig. Ja. Och är intresserad av vad du vill göra, din vision, din dröm och försöka så att säga, vara med och förverkliga den så mycket det går. Och mm. Där fallerar det lite grann. Det gör det i alla kommuner, men där har eh, Norrtälje ett lågt betyg. Ja. Eh, och vi bestämde oss för den här gången att just det där betyget skulle få väga dubbelt eh, så tungt i rankingen för att det är en så viktig fråga. Så det drar också ner. Det drar ner. Mm. Vi ligger där, jag tänkte säga fast förankrade, på ja, <laughs> lägst, lägsta nästan. Det är... Ja, 2,8 på en skala ja. upp till 6 då, där 4 först är bra. Så att då kan man ju själv se att här finns det utvecklingspotential och det är ju bra. Ja. Då har man någonting att jobba med. Ja, precis. Mm. Vad har du mer vi ska jobba med? eller vi Ja, och Det gäller alla kommuner. Det är sånt här riktigt sorry, barn, Det är upphandling. Ja. Eh, och, och Då tycker många kommuner att men vi sköter väl det där bra och vi byter inte på några lagar. Nej, men man slarvar med dialog där också. Att man inte till exempel har en dialog med berörd bransch innan och samlar dem och säger att okej, nu ska vi handla upp. Eh, vi hittar något enkelt exempel. Vi ska handla upp papperskorgen nu här. Ja. För att syftet är att hålla rent förstås, i Norrtälje. Man skulle kanske kunna fråga efter effekten istället. Säga, Vi vill hålla rent i Norrtälje. Vad finns det? Vad är nytt på marknaden? Vad ska vi tänka på nu? så Vi inte gör bort oss? Vi kanske inte ska fråga efter blå papperskorgar för då kanske vi hamnar i en liten speciell nisch. Inte, men branschen kan, förstår, det, är, ja. det som är min poäng. Mm. Och tänk om branschen skulle säga... Har ni, vet ni om att det har kommit till ett nytt sött litet djur här som äter sopor som man kan placera ut lite här och var? Ingen kommer slänga sopor. Alla kommer vilja mata djuret. Så ni kanske ska vara intresserade det istället. Lite nya idéer. Ja, och Har man då sagt blå papperskorgar, då har man ju liksom låst det. Då kommer man inte ja. ens att få några anbud på det här ja. djuret. Det kanske var ett tramsigt exempel, men ja, det, det. det blir tydligt. I alla fall. Ja. Ja. Nej, vi har ju sådana här saker som bredband, mobilnät, mm. vägnät mm. bussar till Arlanda ja. och kommunikationer. Ja. Det är också viktigt oss frågor. Men det absolut viktigaste är att jobba på hur du, hur du blir bemött så att du känner att din kraft så att säga, som företagare gå till att driva och utveckla ditt företag och inte stångas med, mm. med kommunen. Det är jätteviktigt. Ja, tillgänglighet. Ja. Ge besked, ja, svara. Ja. Ja. Eller ge besked om att du inte kan ge besked jag eller tala om att vi svarar inom nu ska jag säga att jag inte vet, men jag tror inte att det finns nåt autosvar som skulle jag skulle vilja ha, som medborgare och som företag. Mm. Att man får veta att tack för ditt mejl, ja, då vet att det inte hamnat i ett svart hål utan det kommer fram. Vi svarar inom 72 timmar. Så vet alla att vi svarar mycket fortare. Då blir man ju bara glad om man får svara inom 48. tycker jag. Men, ja. Bra service. Så att, små saker egentligen ja. är det som behövs för att det ska bli bättre. Mm. Vi har ju från näringslivet, åtminstone från de grupperingar som jag är med i framfört eh, det här med att man måste vara tillgänglig, mm. man måste svara på telefon, svara, mm. besvara e-poster och sådana här saker. Mm. Och då pratar vi inte om det här kundcenter utan vi pratar ja, just det. om ansvarig tjänsteman eller mm. ansvarig ansvar mm. förvaltning. Mm. Mm. Så där ligger ett eh, stort problem tycker jag. Mm. Och sedan har vi haft ett problem i Norrtälje också tycker jag med kontinuitet i ledningen. Ja, och det har jag lyft också. Det, där har vi ett problem i flera av mina kommuner så att säga, ja. de som är under mina vingar. Att det, blir, det blir väldigt ryckigt, alltså, det blir ingen tydlighet i ledarskapet. Nej. Du, får, du behöver ha en kommunstyrelsens ordförande, alltså Bino Dramman i det här fallet och sen en, en kommundirektör som ju är ny, Annette Madsen, om jag minns rätt. Ja. De behöver ju båda vara väldigt tydliga med att i Norrtälje... Det finns massa viktiga frågor, vet jag ja. men nu pratar vi företagsfrågor. Ja. ...att de väldigt tydligt också säger att i vår kommun så, så är företagen otroligt viktiga. Det är företagen som betalar in och deras anställda som betalar in de skatter som vi faktiskt kan köpa skola, vård och omsorg för, så vill vi fortsätta göra det. och Det är inte så att det öses in pengar, utan eh, man är ju väldigt... Eh, mån om att få lite för lite pengar, och räcka till så mycket som möjligt räcka till men det här mm. är ett sätt att få mer pengar. Alltså, trist företagen, växer och anställer, så blir det mer pengar. Den stora kakan växer. så att, säga. Ja. Så att eh, Om de är väldigt tydliga i sitt ledarskap och talar om att i vår kommun så är det den här typen av bemötande som gäller, det är de här ledorden som vi vill eh, jobba efter... Det är klart att de cheferna säger det Uh, då är jag övertygad om att uh, det är många som kommer att lyssna på det. Så att det, det där ledarskapet är viktigt. För Det är ju några kronor som kommer in både till stat och kommun, från ja, näringslivet i kommunen. Det är ju det. Det är ganska mycket pengar. Ja. Om vi lämnar det, vad tror du om uh, framtiden? här? Vi har ju inte haft speciellt många konkurser, även om så där 35 eller vad det nu är i Norrtälje kommun i mm. januari, augusti... Nej, det ska vi vara glada för. Det har, ja. det, det har inte slagit så hårt just där. Nej. Men, men däremot är det ju många företag som står och väger lite grann. Många har ju använt sig av de stödåtgärder som ju kom. Ja. Och det, det var ju otroligt lyckosamt för vissa att kunna korttidspermittera, till exempel, under period och eh, och så vidare, och omställningsstödet. Mm. Nu fick vi en förlängning på omställningsstödet också, men jag tror vi har nog inte sett riktigt för att det beror ju också på det här förbaskade viruset, eftersom ja. vi inte vet vad det tar vägen. Nu kommer en vinter, jag ser ju fortfarande där jag rör mig, där det är att man kämpar ju på med utökade uteserveringsplatser och sådär. Men i december 2017 då sitter vi inte där. Så att, och, och butiker och så också. Jag vet inte. Det är många som har det tufft alltså. Ja. Man har skjutit upp den riktiga krisen ja, på något sätt. Så, kan man så man den säga. kan kanske komma nu ja. i höstvinter om det vill sig riktigt ja. illa alltså. Och vi vet ju inte heller hur många av korttidspermitteringarna som faktiskt också blir varseluppsägningar och uppsägningar och arbetslösa Nej. så småningom. Nej. Mm. Nej, men det vilar ett stort ansvar på våra beslutsfattare. Jag avundas dem inte, men, mm. men det är en väldigt viktig, viktigare roll än någonsin. Och kreativa initiativ både från kommun och ja. näringslivet. Och där, måste jag faktiskt berömma, eller faktiskt, där vill jag berömma Norrtälje kommun som var otroligt snabbast, snabbast, i alla fall av mina nio kommuner, ja. med att få till stödåtgärder. Ja. Det var imponerande. Mm. Med också en, Som Bino och Ramel sa, vi är inte rädda för att göra fel. utan Nu gäller det att göra, för vi kan inte stå och vänta när våra företag Nej. blöder. Och det, var, det var stort, tycker ja. jag. Mm. Såd, mod, kreativitet, ja. eh, samverkan... Ja. Och vara snabbfotad. Och det jag tycker är så roligt också det är att eh, det har ju varit en kritik oftast från företagarhåll som säger att nej, men det går så långsamt i den här kommunvärlden. Och kommunerna, inte bara Norrtälje, har sagt att ja, men ni måste förstå att vi har en annan lagstiftning att ta hänsyn till, och det är demokratiska processer. det måste ta lite tid. Men nu har vi sett... både på riksnivå och på kommunal nivå, att det går ju att fatta snabba beslut ja. om man vill. Men det kräver också lite tillit, tror jag. Ja, så är det. Um, men, men det går. Jag tror att Kan vi liksom fortsätta på den trenden, så skulle ju det vara alldeles fantastiskt mm. att man kan vara mer kreativ och mer snabb, och att man får också förtroendet att vara det. Ja. Mm. Och med de orden så vill jag tacka dig, Anna-Lena, för att du kom Tack. hit förbi oss och eh, ja, gav din syn på kommunrankingen. Mm. Och livet och näringslivets mm. frågor nu inför hösten, vintern. Tack ska du Tack själv.